Dualdi Gaming Extra. Hej hej och välkommen till Dualdi Gaming Extra med mig Figgen och ett nytt avsnitt av Stardew Valley. Där vi ska kolla på The Queen of Sauce. Och The Queen of Sauce är där man får recept ifrån som man kan göra mat. Så nu lärde mig stir fry. Det är väl någon typ av wok här för mig. Sen har vi fått post också och en liten sån här nisse. Trevligt. Parsnip. My source is poking around och bra. Tack, vi måste besöka han. Men först. En dusch, inte lukta dusch. Det är glassigt. Vi måste självklart vattna. Jag tänkte lite på också. Vad är det ni vill se i Stardew egentligen? Är det äventyrandet jag ska satsa på? Eller är det farmingen? Alltså farmingen är där jag kan tjäna mest pengar. Få ihop till mat och sen äventyra liksom. Lite så tänker jag. Ja, nu lugnar vi ner oss här utropstecket. Meet the wizard, Xbox. Så, fylla på med sås där. Nej, inte vattna ogräset. Så. Ah, jag ser något jag missar. Det gör jag ofta. Lite sneaky bakom de där. Där har vi vattnat. Så, varsågod. Det ska vi faktiskt sälja. Alla pengar är bra pengar. Boom. Och sen ska vi ner hit ju. Sen grejen med det här gräset verkar göra. Undrar om det tar... Oj, det där fel. Undrar om det tar energi att gå igenom. För att... man går saktare i det. Igenom. Tänker inte låta någonting stoppa mig. Inte en liten sten eller någonting. Så. Då ska vi återigen till trollkören. Ja, nu ska vi inte kasta sten i glashus. Nu ska vi se, du bor här va? Jag tror det är den bästa vägen. Eller? Va? Hallå? Va? Vem är du? Hej, hej. Du vill sälja mig dyra saker. Ja väl. Trevligt. En orange. Eller orange. Det heter ju frukt. Eller, ja. En stol. Hopp. Rare seed behöver jag 1000 för. A salmonberry. Jaha, varför skulle jag vilja ha det på 400? Ja, väldigt... Vad ful då. Ja. Ingen aning vad det där var riktigt. Men, nu ska vi då till den gode trollkaren här då. Är det där yxan? Nej, den här... Tyst, så flyttar. Och sen då ska vi uppgradera i Community Centret. Kardink. Och här har vi faktiskt varit. Så vill ni se det så är det väl avsnitt 2 eller 3. Och ja, det är väl klart nu. Vi ska hälsa på dig också. Hej. Så. Och då har vi väl bara, när det gäller den här, den där gröntröjade brunorange tjejen. Ja, hennes hår är brunt orange. Eller blont orange. Jag vet inte hur man ska se. Ja. Hopp. Åh, seeds. Tack. Skiter i fiber. Man ska inte skita i fiber. Det är faktiskt bra för magen. roligt. Då ska vi hämta grejer. Lämna det här. Och hämta så mycket vi kan och trycka in i Community Centret. Prio är ju blommorna. Och sen en parsnip. Det är väl egentligen det. Ja, vi kan ju se här. Den här har vi. Inga problem. Sen är det då... Ja, just det. Vi måste lämna in den för att låsa upp resten. Så är det, ja. Mm-hmm. Så, här först. Ska vi ta den här. Trycka ut här. Jättebra. Och så lite vatten på dig. Så, tackar. Och så ska vi gå och låsa upp. In med dig, in med dig, in med dig. Sen vill vi ha dig. Dig vill vi ha. Dig vill vi ha. Dig vill vi ha. Det känns som det fattas något här. Ah, just det. Den slängde jag. Då har vi en slott i det. Och det är ju en sån där. Daffodil? Nej. Maskros.
säg inte att det ska bli en sån dag där vi bara går runt och letar maskros. Alltså, det hade ju varit så tröttigt alltså. Snälla spelet, ge mig maskros. Snälla. Jag blir så ledsen annars. Jag kan inte gå igenom tydligen. Spelet, ge mig en maskros. Snälla. Jag blir så ledsen annars. Ja, vi kan ju lämna det vi kan lämna först i alla fall. Och så får vi gå på maskros search. Bara för att fria upp lite slots. Sälja lite. Det är söndag, klockan är snart 12. Dunk. Donk. Och så säger vi tack så mycket till dig. Vi säger tack så mycket till dig. Och tack så mycket till dig. Nu gjorde jag, spelar ingen roll ordningen riktigt där. Reward Bridge Repair. Jag vet inte riktigt var den reparerar bro faktiskt. Det vet inte jag. Men nu ska vi gå vidare och leta efter maskros. Tjalalalala. Ursäkta mig. Har ni en maskros någonstans? Maskros som är så fula. Pam, pam, pam. Tänk om det fanns en liten maskros som jag kunde plocka här. Då skulle jag bli jätteglad och slippa ladda mitt gevär och skjuta de där små trattarna. Vad fint du sjunger. Idå nästa. Nej, nu lugnar vi ner oss. Hepp. Vi går den där vägen och kollar. Skulle ha gått till affären först. Skulle gå till Specsavers. Och inga masker heller. Home sweet home. Kors och tvärs här, överallt här. Så. Alltså att det inte kan gå det. Jag måste slösa energi på dig. Och dig. Varför går det inte samma väg varje gång? Det vet inte jag. Det har jag ingen aning om. Bort. Bort. Snälla spelet, ge mig en maskros som jag kan ge till de som äpplena. Det lilla äpplet som hette Gullefjun. Han ville ha en maskros som sa kaka, hej hej! Lea, thank you. Hon är typ konstnär. Give someone a gift. Ja du, Lea, du skulle kunna få den här snäckan. Varsågod, thank you. Vad fick vi för det då? 100 guld. Tack så mycket. Så, det känns ändå bra i och med att vi kom lite att det är. Men, vi behöver en enda snedernas maskros. Hur svårt ska det vara? Sa han till sig själv och fortsatte gå genom skogen. Oj, här var det vatten, sa han och gick över bron. Varför talar du så konstigt? Tänkte han. Medan han gick över en till bro. Oj, vad trevligt det hade varit om jag skulle kunna få lite lökar. Jädra vad lökar! Vårlök! Vårlök, vårlök, vårlök! Så, thank you. Där har vi den. Det här måste vara den mest udda världen i världen, tänkte han. Det finns ju inte en endast maskros, sa han och suckade. Oj, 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 kära någon, sa han och började tänka på Nassi Nalle Puh. Oj, oj, kära någon. Kanske inte riktigt samma röst. Men. Ja, jag går till stranden där, jag vet inte riktigt. Jag blir lite ledsen över den här dagen. Eller gå till butiken innan de stänger och köpa potatis och sälja lök. Hej, hej. Följ på det.
jag må gå till butiken. Hej, Lucky Luck. Hej, hej. Nils, hörru, hörru. Se, du slutar jobba klockan. Fan dig. Helvete. Den här jädra stan, jävel. Och så trycker man fel där. Hallå. Ni heter Bream. Vad är en Bream för något? Jag vet inte vad en Bream är. Det blir ingen Bream. Perspekt är för det lik mysle. Hmm. Nej, jag är lite besviken på spelet faktiskt. Hej, flytt på det. Jag gick här först, ditt gamla trattskaft. Vill jag inte hitta någon sån här. Men jag tänker att om vi är redan ute och spatserar så kan vi faktiskt ta och se om vi... Titta, där är jag. Titta, där är jag. Och hej, en bok. Vad roligt. Kan vi slängträtt. Så. Da-da-da-da. You found a lost book. Undrar om jag känner något på det. Ja. Allt för att hjälpa till här i staden. Klockan är 6 på kvällen och här är Ekot. En liten tunt i glasögon springer runt i Stardew Valley och letar efter maskrosor. Vi har faktiskt ingen aning eller vidare rapport varför den här lilla nisse den letar. Men var säker på att vi kommer rapportera om allt som kommer hända om vi hör mer. Det rapporteras även att den lilla killen i glasögon är otroligt frustrerad. På grund av sitt jädra maskrosletande. Det är en låda, men jag vet inte riktigt vad den lådan är för något. Den lådan? Ja. Maskroslös dag. Jag skulle egentligen haft mod att lägga en kista här, så att, ja. Har vi missat något här? Nu kollar vi för säkerhets skull. Medan natten lägger sig över Stardew Valley. Ja, det var ju trevligt att kunna hitta en gammal maskros. Du ska få min gamla maskros när jag dör. Du ska få min gamla maskros när jag dör. Du ska få min gamla maskros. Hörde han sin morfar säga. Morfaren som hade avlidit en tid innan så att barnbarnet kunde flytta till Stardew Valley. Ja. Det gick ju inte riktigt som planerat. Men vi ska sälja lök i alla fall. Splunk. Sen är det bara lägga tillbaka det här. Gå och lägga sig för natten. Le och se glad ut. Sådär då. Trevligt. Hoppa in här. Hopp i dopp. Och sova. Ja, please. Tjoff. Titta, 152. Då kan vi köpa en mer potatis. Ännu mer potatis. Kuckelkul. Åh, vilken helg idag. Vi har 400 guld. Och living out land. Bla bla bla. Let's talk fences. Fences are useful keeping weeds at bay and protecting your crops. They also let farmers contain livestock. Fences break down after all. But stone, iron and hardwood fences last longer than basic wood. Hopp. Oj, oj, titta, vi har potatis, mina vänner. Vi har potatis. Lyckan som uppstår när man har potatis. Åh, en sån här. Potatis ska vi spara. En. Nej, en så. Nej, nu tryckte jag fel. Så, en potatis sparad. Det är sparat där. Och så kan vi sälja resten här. Mycket trevligt. Och hej. Så. Vi tar med det. Det är måndag. Ah, det får vara så. Okej, sålt är sålt. Så. Kommer vi se att pengarna börjar riktigt trilla in här. Hoppas jag, i alla fall. Någonting som hade gjort mig lycklig. Ja, det är att hitta en maskros. Och så är det ogräs som ska in på vågret 73. Dagens melodikryss. Så och så. Så och så där. Så tar vi vår lilla runda. Vår lilla runda.
Snälla spelet, ge mig maskros idag. Ge mig en maskros som gör mig glad. Vi ska gå till butiken och köpa potatter. Vi ska alltså gå till butiken och köpa potatis. Åh, fel. Ja, den är dritten. Jag skulle vilja kunna sprinta. Att det tar mer energi, men att att man kan, ja, sprinta helt enkelt. Det hade varit jättetrevligt. Ska vi inte springa för långt heller. Vi ska bara kolla här uppe och ta den vägen. Och sen tillbaka, gå till butiken. Tänk om vi hittade en liten, liten apa. Ompa, ompa, faller allra. Nu kollar inte jag varje hörn så, men jag vet ju på ett ungefär vart jag brukar hitta. Till exempel att jag borde sluta kolla här. Och så kan vi vända tillbaka, så går vi till butiken som öppnar nu klockan 9:00. Pierre eller vad han heter. Ursäkta mig, Pierre, men jag skulle verkligen vilja köpa lite såna här potatisar av dig. Jag ser det som nödvändigt för att uppehålla en god ekonomi på min farm. Så att, titta där, en liten blomma som vi skulle kunna sälja också till Pierre. Jag för man heter Pierre i alla fall. Ja, det står Pierre, där det är stora gula textbokstäver. Ja, textbokstäver, ni hörde rätt. Hörru Pierre, din gamle tratt. Ge mig potatis. 9 potatisar. Jaha. Jag vet inte hur många potatisar jag sådde från början. Och jag får ju pengar i natt också. Eller natt på morgonen. Ursäkta mig, skulle jag kunna få en liten maskros? Det är otroligt att man inte hittar maskros i denna äckliga lilla värld. Undrar om man kan odla typ här. Så här liksom bara, och sen sätta ut frön. Det vet inte jag. Ja, mina damer och herrar, vi ser att vi har en betydande maskrosbrist i Stardew Valley. Den lilla pojken som var ute och gick och letat maskros. Ja, han kom hem i alla fall, men utan maskros. Han är just nu ganska upprörd, lite lätt frustrerad och får ett fint snack, alltid något. Han går här och då ska vi se, då har vi fått en bok. There's a book missing here. Hopp. There's a book missing here. Men hallå? There's a book missing here. Ja. Men hur? This is a book about married animals who are sensitive, pet every day and prefer to eat grass outdoors than dry hay. Outside in the rain, happy animals produce high quality products. Okej. Okay. Och du? This is a book about... By Marnis var det som var. Ja. Ja, jag blir så tossig det. Jag blir så tossig. Jag önskar bara den här lilla blomman är vad jag önskar. Det var ju dumt att jag slängde bort dem. Kan man ju lätt tycka. Men ja, gjort är gjort, så att säga. Och varmt framförallt. Det är fortfarande väldigt varmt i min lägenhet. När jag sitter och spelar in det här så jag sitter och svettas lite. Så nu har ni en bilden av en svettig figge nere i huvudet kanske. Den bjuder jag på. Nästa gång skickar jag faktura. Nej, det gör jag faktiskt inte. Jag skickar 2. Nu ska vi se, jag bara kolla det här skiffet också innan vi går upp. Alltså Jag är som när jag jagar lök. Vi är in på den let's playen jag spelar själv. Ja, där tog det 2 sekunder att göra den här jävla vår challenge-grejen. Alltså att man ska behöva bli upprörd. Snälla, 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 snälla.
Ge mig en liten... Jag har typ aldrig gått här. Men klänning efter typ tar stopp och är aldrig intressant. Undrar vad den där grottmänniskan gör. Och hur han har det på vintern. Vad är det? Man kan skaka på dem. Här finns det kottar. Klopp. Snälla, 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 snälla. Ge mig en maskros innan jag dör. Ja, vi får gå hem och odla potatis, för det finns ingen maskros idag heller. Ytterst otroligt besviken är jag. Otroligt besviken. Jag blir jätteledsen. För att grejen är att den här springgrejen, den ger ju massa seeds. Så jag kan göra massa maskroser och grejer. Då blir det träligt. Usch då. Vet ni vad? Nu kan jag göra fertilizer. Tjoff. 15 stycken. Nej, det kunde jag inte. Jo, det kunde jag visst. Så, har vi 15 fertilizer där. Det bara sprutar ut. Sådär. Kan lika gärna fertilizer där. Och sen då så ska vi ut med potatis. Som förhoppningsvis får lite bättre kvalitet. Sådär, så har vi 6 fertilizer kvar. Vi kan inte fertiliza det som redan är odlat då, va? Undrar hur många röster jag använt i det här avsnittet. Ja. Kan ni räkna på om ni vill. Oj, du ska tumma. Inte tumma, du ska fylla på. Tjoff. Undrar om alla de här potatisarna tror jag växer upp den här dagen. Alltså, när jag går och lägger mig. Det är en mycket bra fråga. Ja, kotten och maten ska vi spara. Hej, hej. Mat, skotten. Varsågod. Och så går vi och lägger oss klockan 3 på eftermiddagen. Inga problem för att jag är deprimerad eller något. Inget att skämta om. Nej, jag vet. Titta här då. 480 guld. Oj, oj, oj. Vad potatis vi kan köpa nu. Vi kan köpa... Vad blir det? 1,50. 5,5 potatisar. Nej. En potatis. Kolla, där fick vi 2 potatisar. Det är därför det är bra med potatis. Eftersom man får 2 ibland. Bomb. Nej, jag vill inte äta den. Jag vill slänga i den. Och de där potatisarna. Och titta, nu börjar det komma lite blomkor. Hade han glömt bort att han skulle leta efter... Nu glömmer jag bort vad den heter, blomman. Det hade han tydligen. För han hade glömt bort vad blomman heter. Maskrosen. Ja, det är så det blir. Tjoffiroffirof. Det som är bra med parsnips är att de tar väldigt snabb tid. Men just då potatisarna, att det finns en chans att de tar och blir 2. Eller 3 till och med, tror jag de kan bli. Om man har riktig tur. Det är därför det är skönt med potatis. Frågan är, den här obstruktar nog den här och blir stor i mitten. Men det är sånt det får vara. And here we go again on the gamla jakt på... En jakt på gammal ost. Tuesday. Då kan vi faktiskt gå till affären sen. Men först kör vi en liten runda här som vanligt. Gud vad den här gubben ser mycket mer ut som mig, fast fel kläder typ. Fel. Tänk att ställa sig vid en blomma och skrika till den. Fel. Du är fel blomma. Du är inte den blomman jag vill att du ska vara. Jag vill ju bara ha maskros. Hej. Känns som jag har gått den här vägen nu 100-tals gånger. Och gånger. Ja, det är ett annat ord för multiplikation. Alltså är det frustrerad som ska in på vågret 37. Hej kaninen. Ja, du hjälper inte. Ja, vi tar varv efter varv efter varv. Tussigt det blir. Borde ta
hugga ner lite gräs och skit där också och fixa vägar och... Ja, ni vet hur det är att driva farm. Nej, kanske inte vet det, men ja. Ni vet hur det är att driva en digital farm. Vet ni i alla fall. Det blir ju så här, vet du, man skaffar farm, börjar leta efter maskrosor, hittar ny geod. Det är ändå lite lycklig på grund av det här, då. Så att... kan jag alltid hoppas på att häxan här säljer maskros för 3000 dollars. Nu är hon inte här. Jag vet inte ens om det var här hon stod. Hon stod väl över här, va? Nej, det där är tos. Försvinn. Här. Häxan är väl här bara ibland då, va? Hopp, vad köttigt. Det blir bra. Jag försöker spåna som en doröven. Men det går ju så där. En liten maskros. Skå, det var så svårt. Nej, vi går till affären och köper potatis istället. Fixa geoden och hoppa på att maskrosen kommer naturligt. Den vi minst anar. Kanske är det så att om man slutar leta så dyker det upp. Jag har ingen aning. Victory. Först ska vi köpa frön och sen ska vi till kommuncentret då. Eller frön, geod. Geodaj. Sen ska vi till communitycentret då, va. Men först köpa potatis. Tralalalala. Vad vill du dö? Sebastian, hi sunfish. Jag har inte ens börjat fiska, ditt gamla tratt. Hej, hej. I don't want to be gathering. Hej, hej. Jag vill sälja. Den vill jag sälja. Sen vill jag ha massa potatis. 11 potatis. Ta två porcelain också. Jag kollade för övrigt i den här storbutiken. Den är jättemycket dyrare än den här lilla. Och ligger längre bort. Så. Ja. Hej. Oh. Hör du äpplen? Äpplena, jag kommer med min maskros. Hej då äpplet. Så, tack så mycket. Åh, vad vi har kämpat. Mentalt. Bundle complete. Tjoff. Och så ingen rewards. Du ser, det var det här jag ville ha. Spring seeds. Tack så mycket. 30 stycken. Så det ska vi ta och odla till. Så att nu är det ju då forging construction. Det här är väldigt enkelt också. Men det är ju inte bara det. Utan det vi ska göra nu, det är att samla ihop till kan vi det behöver inte vara så dramatiskt alltihop. Tack. Så vi har massa odla. Och vi ska göra den här nu då. Så vi behöver böna och den cauliflower, alltså blomkål. Men först ska vi ta en geod. Sen går vi hem, hämtar grejerna, trycker in dem. Ni vet hur det är. Egentligen kan vi vänta med att trycka in dem, för det är bara en omväg. Men geoden ska vi ta. Så vad har mitt liv blivit mycket bättre nu, för att jag hittade min maskros. Jag har inga pengar. Fisktratt. Kan vi sälja en sten till honom? Ursäkta. Vill han sten? Hörru. Hopp. Jag kan inte sälja en sten till dig. Fan. Åh. Hur tänkte jag där? Jag hittade dina gamla glasögon. Tratthål. Usch. Nu blir jag väl ledsen igen. Humörsvängningarna är ett faktum i Stardew Valley. Vi får följa med Figgen på olika uppdrag. Och se när han slits mellan hopp och förtvivlan. I nästa avsnitt. Åh, jag har hittat ostron. Smaskens. Den skulle man ju kunna äta på direkten, tycker jag. Ett av naturens små reningsverk. Hörru du, Bosse, vi ska slänga stenar. Oavsett vad som finns där så slänger vi sten. Jag kunde ha slängt fibrerna också i och för sig. Och hej! Dirt. Ja.
Ja. Så kan det vara. Vi fortsätter hemåt där vi ska odla. 30 seeds, Bosse Lazar. Vi behöver koda så att det bara sjunger om det. Vi må ha koda, vi må ha koda. Men först ska vi ta och sätta lite grejer. Ja, jag vet. Nu ska vi se, där har vi den, där har vi den, den. Upp igenom här. Det växer och knakar. Ursäkta mig då. Vi ska lägga in mus. Där och där. Och sen har jag 6 stycken sådana kvar. Sen då, dig kan vi sälja för du är klar, och dig kan vi sälja för du är klar. Ja. Every money counts, så att säga. Så. Sen så ska vi faktiskt ta och fertilisa här. Det är redan uppgrävt, så att vi tjuff sätter den där på dig. Sätter också en tjuff på dig. Tackar. Ursäkta, jag skulle vilja ha fröna. Det var potatis. Vi sätter potatis. Jobb. Och så vattna och börja gräva upp. Jag börjar gräva upp hela faderullan här. Nu har vi faktiskt sparat så vi har mat. Så att när jag blir trött, ja, då går vi till skafferiet och hämtar lite föda. Jag har ju bara tratshål. Hur tänkte du där? Det vet inte jag. Så, kör vi lite potatisar. Så, tackar. Och så vatten då förstås. Så behöver vi mer kåda. Vi behöver ungefär 60 kåda. 72 kåda ska vi ha. Men, nej, det skulle vi inte alls ha. Vi ska 74 kåda. Men vi tar så mycket vi orkar med. Går och äter och sen fixar. Nu får vi trä i alla fall. Skulle man kunna få 6 kåda på varje så hade det varit väldigt behändigt. Men man kan, jo det fick vi. Jag tror vi får kanske 6 på varje. Giri. Vi hämtar kåda. Det viktiga är potatisen, känner jag. Det är prio 1 att den får gödsel, va? För jag tror det här är bara Wild Spring Seeds. Jag tror ju att det lika gärna kan vara liksom blommor i den där. I Wild Spring Seeds. Men det är pengar. Pengar är pengar. Spott aldrig på en 5-krona, säger jag. Finns den ens kvar? Det vet inte jag. Tack. Så, nu ska vi gå och äta. Lämna in trät också. Hej. Nej, fel. Hej. Det är en hård dag. Ja, men du, hörru. Exa. Ja, jag vill äta den här. Nom. Den är alltså gjord på kottar. Den här. 45 energy. Tack så mycket. Sen ska vi då krafta fertilizer. Det hade varit trevligt att kunna liksom ta maximalt. Vi gör så här först. Dun. Och så får vi potatis så här. Vattna potatisen. Det är som sagt prio 1. Så, sen tar vi en där och där hamnar du. Så, varsågod. Och så ska du vattnas. Och så ska vi gräva upp 30 stycken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 20... Fan. Okej. Så, då har vi ett fält fullt här redan. Och bara... Så. Oj. Det börjar bli natt också. Det är ingen idé att spara på seedsen så länge det är i säsong, liksom. Nu
kommer mycket energi gå ut att bara vattna det här fältet varje dag. Sen att det tar massa energi, hade jag någon mer mat? Att det tar en massa energi bara vattna. Det finner jag inte vattna den. Där har vi en cola också. Den tar vi. Var, nej men du hörru, X så ja jag vill dricka den här. Tom, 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 tom. 13 energi, bara så vi inte är helt körda. Det är så jobbigt läge om vi svimmar på vår egen gård. Vi talar med bomfacket liksom. Över dumma arbetsförhållanden. Åh, oh, när han slog i... Åh, nej! Sänkt att svimma nu. Du klarar en till. Och sista nu. Sista. Så, tack. Och nu går vi och lägger oss. Och då har vi 5 sids kvar som vi får sätta imorgon. Åh, vad jag är seg efter en hård dags arbete. Ja, det här är du verkligen. Se där, X-Professional, nu kan vi göra Survival Burger. Ja, jag vet inte riktigt vad jag behöver för det. Sen vet jag inte vad de här X-Professional gör. Men, se där, där fick vi 345 guld. Mycket trevligt. Ska vi se, vad är det som är klart idag? Nu är det 10:e. Det är väl då en 20 dagar kvar av våren. The Queen of Swords, rerun. Greetings, bla bla bla. This week, stir fry, den har vi redan sett, alltså. Tratt. Jag tror det är random. Random. Hej! Hej, figen. Jag hittade en hund, bla bla bla. Kan vi... Ja, jag vill ha hunden. Kan vi speeda upp det här lite? Alltså, ja... Trattis. Han ska heta Tratten, liksom det... Ja, jag adopterar hunden. Han ska inte heta Yogi, han ska heta Tratten. Så, Tratten. Varsågod. Tratten, vad fint namn. Ja, Tratten. Good putch, okej. Okay. Så, kan jag få återgå till mitt farmande? Är ni snälla? Okej, okay, ska vi se här då. Vad har vi fått? Nej, inte vattna den där. Det är från fel att du joking about the ground, bla bla bla. Och sen att du kan bygga saker tack så mycket. Det var 2 potatisar som du klarade. Nu ska vi se hur mycket 2 potatisar det ger oss. Vi måste börja bygga ett nytt fält också. Så måste jag faktiskt nysa snart. Det var 1 potatis. Och 2, det var en dålig skörd. Ja, det är en skörd i alla fall. En skörd är en skörd. Man får vara glad för det lilla här i livet. Tjoff. Nu ska vi faktiskt gå och öppna den där geoden sen. Nej, vi skulle kunna bara... Här en temporär... Ja, men du. Temporär här under vår... Hallå, kan du... Du kan inte gräva här alltså. Okej. Okay. Hur ofta tror ni jag kommer glömma vattnaren där? Det är så här faktiskt att vi gör en temporär här också i den där gropen. Så kan vi lägga clay bara så här. Nej, kan vi inte. Okej. Nu är jag med dem. Tack. Så. Vattna. Skulle vi ha en större vattenkanna. Alltså den här är ju totalt värdelös. En plast kanske. Istället för metall. Som är lite lättare att bära för att man blir så trött av. Så. Vi kör bara och köra blomkålen. Växel. Sådär, tack så mycket. In med klejen. Och sen tar vi med pang. Bang, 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 bang. Och så går vi vidare in till stan. Som vanligt, som vi gör varje dag. Och gud förlåt, så tar vi och kollar här. Nu ska vi köpa ännu mer potatis.
sig. Affären har ju redan öppnat, så att vi tar väl och köper potatisen på det först. Vi går till communitycentret sen. Fast det är onsdag, så då är affären stängd. Alltså det är, man blir ju förbannad. Vad ska han ha sin jävla affär till? Om han bara har den stängd. Ja, han är inte bara stängd. Kan du sluta hälla vatten överallt? Ja, vi får fixa geoden i alla fall och det här. Vi börjar här. Hej. Hej då, blå äpple. Och då är det den där, vet jag. Och då lägger jag dem i en ungefär ordning så att jag ser lite grann här. Det är bara två stycken kvar. Och typ kockel, perivinkel och de här sakerna har jag aldrig ens sett. Fel säsong, jag vet inte. Jag har ingen aning. Jag har ingen aning. Och sen har vi den här då. Och där ska vi ha då inte jod, utan vi ska ha en parsnip och en potatis. Så har vi två kvar här. Och det är så fort en böna och kauliflowern kommer, som heter blomkål. Så blir vi glada, låser upp nya saker, får gifts och så vidare. Har vi lite tur nu? Ja, då får vi melonseeds. Och melon är också en sån, ja, fast den växer ju på sommaren då. Där man inte ska plantera dem för tätt. För att chansen finns att de blir slut. Du är stängd, eller hur? För så här säkerhets skull. Closed on Wednesday. Ja, du är så jävla trattig. Man vet aldrig vad man hittar i de där. Hej, hej farbror. Jag går ner här först bara. Alla pengar är bra pengar, tjalalala. Och så ligger en liten masking där, vet du. Mycket bra, hej. Hej, lite dirt. Och därmed till. Kom igen då. Titta där, en torkad sjöstjärna. Vad mysigt, hörni. Den lär inte lukta så jävla mysigt. Kan jag tycka. Men då går vi och slår ut geoden. Hoppas på att vi kan få något bra här då. Hej. Process geodes. Boom, gör man bra. En bit koppar. Nu råkar jag veta att det här är en artefakt. Och då kan vi lämna in den i alla fall. Alltid något. Man får vara glad för det lilla. Och för att inte tappa en dag nu så tror jag går faktiskt till supermarketen och köper. Ska jag vara så ful? Ja. New reward, thank you. Kanske inte börja köpa något, vi ska se. Collect rewards. Kolla där, 12 dagar tar det. Och om vi planterar dem idag så hinner vi faktiskt få upp dem innan sommaren. Det är sånt man får tänka på. 12 dagar, det är alltså mer än 2 dagar kvar tills jag får den. Den jag redan planterat. Eller de jag redan planterat. Säkert en 4 dagar kvar, vet du. Fy fan. Den här väntan. Mannen. Men det är bara att leva sig glad ut. Och vi ska göra så att vi ska hugga ner ett träd. Vi har faktiskt råd att vänta ända till imorgon och plantera där. Så det ska vi nog göra och samla lite koda istället så vi får bättre kvalitet på dem där. För då blir det den 23 de ska höras istället. Kora, jalalalala. Egentligen är det bättre att ta såna här, jag tror de här tröva. För att det ramlar såna frön ur de här och, eller är det här en ek? Det är lönn jag ska hugga, ditt gamla tratt. Hugga lönn, hugga. Jag kollade faktiskt på bladen där och tyckte de här såg mer ut som lönnlöv. Tjoff. Hugga lite mer imorgon. Men nu ska vi ta och sälja den här. Tjoff. Och sen ska vi ta och dumpa lite dirt. Så. Och så dig kan vi ha kvar. Och dig ska bort. Och dig ska in där.
Och ser vi så här att vi 8 stycken sådana. Vi behöver en till. Men det fixar vi imorgon. Så, och så går vi och lägger oss. Och så blir det en ny dag. Klockan är 3 på eftermiddagen. Yes, box. Varsågod. Kolla på 2160 där. Och så får vi då 190. Trevligt. Mycket bra. Och då är det dags. För en ny dag, vi har 500. Vi kan köpa 10 stycken. Living of the land, ska vi se. Welcome. What's from Kraus? Bla bla bla. Check your local gender store. Och så var det... ja, någonting om kråken här. Se här, är det något som har tagit sig? Oj, vad det har tagit sig saker här. Oj, oj, oj. En guldpotatis. Som jag har väntat. Var det en guldpotatis här? En säljer vi på dräkten. Bosar och lasar. Så, tack så mycket. I lost my favorite axe. Ja. Sen gör vi faktiskt så här, tror jag, att vi struntar i om de här blir stora eller inte. Jag är så... tar ju otroligt mycket tid att bara gräva upp det där. Nu har vi en kvar och då behöver vi bara en koda egentligen. Bloffa, bloffa, bloff. Lite oansvarigt strunta i att maximera sin skörd kanske. Det kan man tycka. Och så ska vi krafta dig. Tack så mycket. Så tar vi och fertilizar dig och ner med dig i jorden. Can't plant here. Så, tack. Fel sak. Och sen är det bara vattna som vanligt. Och där är hunden som kutar som en gammal dåre. Han är ju tratten, gårdshunden. Han har varit med här i flera dagar och ser till att arbetet sköts ordentligt. Vad vill du? New route. Mesta tratten gör och det är ju odla sin egna svans. Hörru du, vi måste rensa ogräs också, se, för att du ska bort. Jag vill inte att ni växer i närheten av mina här blomkålar. Du måste fylla på vattnet också. Ge mig. Det blir nog ganska kort då, vi har inte så mycket annat. Jag ska köpa fram sen. Borde egentligen förbereda först nästa fält. Hugga träd. Och sen så kör vi nog parsnips. Jag ska 5 guld parsnips också. Och det är också till community center grejen. Det är en av varje gröda från, nu ska vi se. Crops. Artisan. Summer crops. Quality crops. Här. 5 stycken sådana. 5 stycken meloner. 5 stycken pumpor. Och 5 stycken korn av guld kvalitet. Så att nästa batch blir att... vad heter det? Hoppas vi fick klappt den. Ja, att ta och samla ihop 5 sådana. Jag vet inte vad jag babblar om riktigt. Det är så mycket jag babblar om. Glöm inte nu alla kära tittare att nu när det är väldigt varmt ute, i alla fall när jag spelar in det här, så drick mycket vatten. Håll bra vätskenivåer. Det blir så dumt annars. Thank you. Så. Nu glömde jag precis vad vi ska göra. Vi ska köpa, just det, parsnips. Men förbereda det här fältet också. Tack. In. Sten. Så, thank you. Och då ska vi se. 1, 2. Det borde vara 9 egentligen den ska vara. Så att egentligen här, va. Och sen en här. Alltså typiskt hundar. Jävla dumma djur. Säg inte så om hundar. Jag har faktiskt hund. Ja, katter är inte alltid heller så smarta. Så och så. Sen är frågan då vart vi gör parsnip landet. Vi gör så här bara för sakens skull också. Donk, donk. Sådär. Vi ska bygga den neråt här. Vi måste ju ändå röja liksom. Ska vi se hur stort är en sån här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vi har 2 stycken, okej. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9. Så här borde det vara en bit på det här trädet. Vi får vänta med de där hardwooden också. Men det är sånt som händer. Ska vi bara dubbelkolla här också. Så att jag inte är trött. Då ska vi se. Hallå, där. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Om jag har räknat rätt då så ska det vara en där. Eller hur? Och så ska det gå rakt här. Och sen då 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Och så blir den där då. Kolla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Där ska jag hålla. Så, nu har vi gjort då ett ramverk tänkte jag säga. Som ni ser så är det fel ändå. Jag gör så här att vi flyttar gränsen lite då. Det får bli som det blir liksom så. Det blir okej. Så, varsågod. Och så ska vi börja röja den här sajten för att göra en fet parsnip-odling. Och inte så mycket energi heller. Parsnips växer upp då på, är det 4 dagar eller något sådär, så de går ganska snabbt. Hör du, gekotte. Eller inte gekotte, men ja. Så, clear ända hit. Och ska vi cleara det här. Så. Det är fel. Så, och så ska vi cleara dig så långt det går. Så, och sen allt inom det. Vilket är den där. Warning. Och så kraftar vi då dunk. Och då är det liksom, ska vi se. Ja, vi kan börja så här. Så. Har vi börjat med ett fält. Så jag kan krafta en snögubbe också, håller på att säga. En fågelskrämma heter det. Donk, donk. Vad är det mer? Man behöver 50 gold kanske. Ja då. Tyst på det. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Han får stå här. Så. Jag har förberett ett nytt fält i alla fall. Det tar sig, sa pyromanen. Men nu är vi trötta igen. Pang, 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 pang. Och så går vi och lägger. Vi har kollat tvn. Det kommer inte ihåg. Vi har haft land. Both from crows, bla bla bla. A big backpack, yes. Det ska vi göra sen när våren är slut. Så där, level 2 farming. Stonefence, majonnäsmaskin och sprinkler. Ja, vad tyckte ni om det här avsnittet? Det blev lite trattigt. Lämna gärna en kommentar, tryck gärna tummen upp och prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej hej! Bra skott. Han sköt. Jag vet inte om han är vänsterfotad, men det kändes ju som fel fot, va? Så ska vi hörna igen. Och vi får whippy dip här. Ta hörnan. Och nej!